Kanske lämnar vi Liseberg med vetskapen om att vi är med i Melodifestivalen nästa år. Och då blir det inte bara ett glas vin. Jay Monton är en av Thailands största låtskrivare och producenter. Det man har hört att det ska vara lite så crazy. Paparazzi and shit. Träffa Oscar Sia. Så vi bara visade upp våra band, sen fick vi gå in. Det kanske var lite konstigt att de inte kollade lägg, men samtidigt var det ju ändå en efterfest för rockbjörnen. Om du inte har förstått det redan så är jag högprioriterad på det här skivbolaget. Jag är rätt så högprioriterad på skivbolaget. Högprioriterad! Vänta, är giget den 6 september på söndagen? Åh! Oh. Kan jag säga på en gång att då är jag i Los Angeles. Åh, shit, vad segt alltså. Pio flippade ju totalt ur, så att jag sov ju med en kniv under kudden. Vi är så långt ifrån repade som det bara går. Om det här fortsätter i längden så kommer ju inte det här funka. Det här måste sluta nu. Just nu vet inte jag om jag vill vara kvar. Det är 4 stycken Beyoncés i ett band liksom, vad ska man göra? Simon Cowell signade mig i USA. Och jag vill att hon ska bli lycklig och träffa någon som är allt annat än jag är. Jag trodde verkligen på riktigt att vi skulle vara tillsammans alltid. Och jag gör det och jag älskar mig sen så här. Villaren! Spelstoppen i Östra! 2015! Chill out, bitch! Missa inte det.